Square Enix är tillbaka efter succén med Dragon Quest 3 HD2D-remaken för att avsluta Erdrix-trilogin med del 1 och 2. Och för de som inte vet så kom faktiskt Dragon Quest ut före Final Fantasy och inspirerade den sistnämnde. Detta är alltså roten från de JRPGs vi spelat och fortfarande spelar. Del 3 var suveränt och jag har höga förväntningar på del 1 och 2. Har du dessutom spelat del 3 innan så får du tillgång till bonusar när du startar ditt äventyr. Del 1s story börjar med det legendariska dådhjälten Erdrick utfört och genom dessa stoppat och besegrat underjordens härskare Dragonlord, det vill säga handlingen från del 3. Freden återvänder till Alefgard, men blir dock kortvarig då Dragonlord återuppstår och släpper lös horder av monster som invaderar riket. Och nu är det upp till dig som Erdricks ättling att besegra Dragonlord igen och rädda världen från ondskan själv. Du är dock ensam denna gång, så under striderna är det du mot monster. Det kan kännas tomt, men del 1 är faktiskt en väldigt bra introduktion till serien. Och jag tycker att man som spelare ändå känner sig som en hjälte. Att du saknar följeslagare vid din sida vägs upp genom balanserad gameplay och svårighetsgrad. Givetvis har Square Enix lagt in nytt för att hålla det fräscht och för att förlänga äventyret då originalet inte var längre än cirka 9 timmar. I remastern är det nästan dubbla som gäller, vilket jag uppskattar då jag inte är så stormförtjust i när spelet tar slut för fort. Rösterna och mellansekvenserna bidrar även till en fylligare upplevelse. Och det som en gång var pixlar med endast text är nu en levande upplevelse. He hath breathed his last. His wounds are truly terrible to behold. Is this thy doing? Den grafiska stilen är sig lik, även om jag kan tycka att det ser ett strå vassare ut än vad del 3 bjöd på. Det kan vara att det ligger ett större djup i ljussättningen som ger liv åt Alefgard på ett sätt vi inte upplevt tidigare. Slott, grottor och världskartan känns nu ännu mer levande. Jag tänker också att om du har spelat något av Square Enix många HD2D-titlar så vet du vad du kan förvänta dig. Allt känns familjärt fast ändå nytt. Lite som när du spelade det för första gången som liten och fantiserade hur det kunde se ut i ditt huvud om man tog bort dåtidens limitationer. Det är i alla fall den känslan jag upplever. Precis som i tidigare del har du quality of life-funktioner såsom att öka hastigheten på striderna, vilket sparar tid då du kommer att få grinda levlar en del. Dragon Quest är mer oförlåtande än Final Fantasy i det aspektet att man lätt blir övermodig och sen får på näsan och ser game over-skärmen. Så kom ihåg att spara ofta. Som vanligt är musiken på topp i Dragon Quest-serien, med en orkester som lyfter fram Koichi Sugiyamas mästerverk och skapar en episk känsla när du utforskar alla de olika platserna och tar dig runt i världen. Även här får vi en hög kvalitet på röstskådespeleriet, oavsett om du väljer den japanska eller engelska. Och just rösterna är en stor och viktig del som måste vara bra för att kännas trovärdig och inte överdriven eller krystad. Det känns som all respekt för originalet finns kvar och jag som spelare på Nintendo 8-bitar som liten känner igen mig. Fast det är mer mysigt nu än vad det var då. Lite som att komma hem från ett snöväder och sätta sig ner med en varm mysig kopp te. För att vara 39 år gammalt står sig Dragon Quest 1 väldigt bra än idag. Dragon Quest 2 är verkligen den delen som jag tycker bäst om i samlingen. Hela 100 år har gått sedan föregångaren och fred har varit en vardag många har tagit för givet. Den här gången är vi inte ensam under resans gång. Med oss har vi våra kusiner, prinsen Caradoc, prinsessan Paranel och prinsessan Matilda. Alla har olika roller, fighter, magianvändare och healer. Del 2 känns lite mer som Dragon Quest känns sedan jag började spela det under min tonårstid. Hargon, som är skurken denna gång, har skickat trupper av monster för att både ta över och mörda människor. Det blir ert jobb att sätta stopp för hans onda planer och tillsammans ger ni er ut på vad som ska bli ett riktigt episkt äventyr. Bortsett från att du inte är ensam längre så fungerar striderna som alltid i Dragon Quest. Du väljer vad dina karaktärer ska göra medan fienderna gör sitt bästa för att ta koll på er. Det jag dock märkte först när jag startade del 2 var att man kunde välja svårighetsgraden Drakey, vilket gör att du inte kan dö. Och det här är perfekt för den som tycker utmaningen är för stor eller bara vill avnjuta storyn och inte bryr sig om att hitta fiendens svagheter eller tycker en boss är för svår. Dragon Quest 2 är väldigt vackert och även här är musiken fantastisk.
Det finns få spelsoundtrack som är lika vackra. Symfoniorkesterns alla instrument bidrar till den där sagostämningen som jag personligen verkligen tycker om. Grafiken är mysig och väldigt snygg i den mån ett HD-2D-spel kan vara. Ska man kalla det för något så skulle jag nog säga pixelkonst. Dragon Quest 2 är strået vassare än sin föregångare och alla små saker bidrar till en ännu mer levande värld. En sak som är väldigt bra att veta om i princip alla Dragon Quest-titlar är att du belönas av att verkligen leta efter saker precis överallt. Vaser, tunnor, byrålådor, ja, precis överallt kan det gömma sig items och minimedaljer. Det sistnämnda ger rätt bra saker och vid ett visst antal får du även olika belöningar. Del 1 har totalt 40 stycken minimedaljer och del 2 det dubbla. Givetvis är inte det här ett måste, för allt handlar om hur du vill spela och hur du vill uppleva spelen. Även om själva världen är densamma är det fler destinationer du kommer besöka i del 2 och världskartan känns en smula större. Medan del 1 tar ungefär 10-15 timmar att spela igenom kan du räkna med 30 timmar i del 2. Till och med 50 om du vill göra allt som går att göra i spelet. Jag tycker verkligen om den här samlingen. Det är lite som att komma hem för mig som gammal RPG-fantast. Det finns en väldigt familjär stämning men även väldigt mycket som känns nytt. Storyn är inte omgjord utan utfylld på rätt sätt och det gör att det är väldigt svårt att sluta spela. Dragon Quest 1 och 2 HD 2D Remaster är en upplevelse som inte bara är för dig som är inbiten rollspelsfan, utan även för dig som kanske vill prova dig på en genre du inte spelat innan. Perfekt för både nybörjare och veteraner. Tillsammans med del 3 en komplett stycke spelhistoria, nu i modern tappning.